Det här gör du när du syr med tvillingnål. Skruva loss nålen. Ta bort den. Ta den nya nålen. Det finns en platt och en rundad sida. Den platta sidan ska vara bakåt. Sätt in den nya nålen och skruva åt. Nu sitter tvillingnålen fast i symaskinen. Trä den som vanligt och sen ska du trä en extra övertråd. Sätt den på pinnen och så trär du den som du gjorde den andra. Och trä in den i den andra nålen. Sen är det bara att börja sy. Man syr alltid med raksöm. Kom ihåg att fästa. När du är klar så ser det ut som du har två raksömmar parallellt. Och på baksidan ser det ut som zigzag.